Fru president, jag vill först på mina egna vägnar säga att som en av huvudförfattarna till det här medlemsförslaget så är jag väldigt glad över den snabba behandling som man har haft här. Det behandlades i Köpenhamn i januari och nu tar vi ställning till det. Det tycker jag är raskt marscherat. Men jag talar på miljö- och naturresursutskottets vägnar och i januari hade vi som sagt varit ett möte. Vi hade en gemensam diskussion med näringsutvalget. Vi hade inviterat två experter dit till det möte som var eniga om att tekniken för fiskodling i recirkulationssystem finns. Men att det är en kostbar teknik som kräver avsevärda investeringar. Jag ska inte upprepa allt som föregående talare sa, men jag vill ändå understryka det här att jämfört med traditionell fiskodling i öppna kassar är dock såväl miljöfördelarna som fiskens hälsofördelar stora. Utsläppen av bland annat fosfor och kväve, som vi hörde, kan reduceras med 80% respektive 50%, och det är oerhört mycket. Men man förbrukar också avsevärt mycket mindre vatten med recirkulationstekniken. Från 50 000 liter vatten per kilo fisk till bara 50 liter vatten per kilo fisk. Och i och med att vattnet befinner sig i ett slutet system där man också kan kontrollera temperaturen kan också sjukdomar hållas borta. Tillväxten blir bättre i och med att man kan reglera förhållandena som fisken lever under. Med tanke på att Norden har goda förutsättningar för fiskodling finns det därför skäl för Norden att satsa på fiskodling, kanske speciellt i perifera regioner där varje arbetsplats är oerhört viktig och där det finns nya och här finns det nya och oanade möjligheter med recirkulationstekniken. Näringsutskottet skriver att förslaget ligger rätt i tiden. Det tror också vi. Och man omfattar förslaget rakt av och det är miljö- och naturresursutskottet glada över. Vi är också glada över att man kan ha Östersjön som ett pilotområde. Det här handlar trots allt om utveckling av en viktig näring när det gäller att försörja allt fler medborgare på vår planet. Lyckas vi också få balans när det gäller miljöaspekterna och miljöpåverkan så kan det här bli någonting riktigt bra. Tack.